Ja, det har varit ett väldigt tungt dygn här i Surfside, Miami. Fler döda har hittats i rasmassorna och chansen för att hitta överlevande minskar för varje timme. Och de anhöriga idag har fått besöka platsen, något som har väckt starka känslor förstås. Men många är tacksamma över att ha fått komma dit. En kvinna sa till exempel till mig att hon var glad över att komma dit och be, både för sina anhöriga och andras. Men efteråt var det förstås mycket sorg och bestörtning. Folk grät och höll om varandra, stöttade varandra. Och jag såg en del som hade t-shirts med bilder på sina anhöriga på. Så att det var många starka känslor här idag. Och det är också en viss frustration som har väckts över räddningsarbetet och att det tar så lång tid. Det är ett väldigt utdraget arbete och räddningstjänst och myndigheter har betonat hur komplext det är och att man bland annat jobbar med ingenjörer för att minska risken för ytterligare kollaps. För det skulle vara det värsta scenariot enligt räddningstjänstens chef. Och han betonade också detta, att det finns fortfarande hopp.